Dålig boll då. Vi blir knullade alltså. Båda bollarna är med ryg. Fattar det ju Agüero kunde skjuta så högt på det här. Oj, jättemånga. Jag kommer stå i mitten här. Jag ska få en mål. Åh, guldägge, det är 6 mål. Eller 3. Ja, 6 mål för guldägge. 6? Ja, 6 mål typ. Haha, 7-0, 2. Det är 5, vad fan gjorde du? En till? Oj, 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 det är 8-0. En kickoff. Aj, nu kan jag sätta mig där man har gitt. Vart många gagas? Oh no. Gaga. Majs med dervis. Nå, no, jag ruschar inte. Skjut han all world record. Måste det vara. Nej. Det där måste man ju vinna.